jag börjat filma. Sluta filma. Men så spelade jag, trodde att jag spelade in i typ 2-3 minuter, men jag hade inte ens tryckt på startknappen. Har du det nu då? Ja. Okej. Abbe ligger på marken. Vad sa vi? Men vänta nu. Abbe ligger på marken. Det är helt stört, för han ligger Albert, vart ska vi? Han är asrädd. Nu ligger han på marken. Det innebär att en viss halt alkohol har passerat in i hans kropp. Vad är Tim? Jag vill inte bättre. Det är Tim. Passera. Albert! Jag vill mycket bättre. Hello! Albert! I feel much better now. Shall I redo your homework? Hon mår inte bättre nu. Hon mår inte bättre någonstans. Det är bara för att hon är med mig. Hon mår fortfarande fett dåligt, var hon. Sluta filma. Gustav. Har du någonting att säga? Jag har ingenting att säga. Men jag är jävligt hungrig. Vi ska gå och äta nu. Det är det vi är på väg till. Vi måste ju dra ut först. Nej, vi ska äta för att sen ska vi dra ut. Men klockan är ett. Jaha. Okej. De garvar åt dig. Vissa är fulla, tror jag. Vilket givet du. Förlåt. Absolut. Förlåt. Ja, men Linnea, du vet vad som är roligast? Det är att du är så jävla full. Det är därför det är så kul. Vänta. Det roligaste är att du är så full. Förlåt, men det är verkligen så. Men låt mig vara. Sofia fyller år på tisdag. Men Sofia, du behöver redan. Lisa. Vad är det här mössan? Förlåt. Vad är din mössa? Kan du inte fatta att jag ska ta av? Men då tar du mössa. Vad fan gör du? Nej, vi ska ta av här. Vi ska ha här. Nej, det är ganska tull. Ja, vad gör du? Klantig. Jag slår dig, vad ser du ut som? Ja, men fan, det är ju onödigt gjort, eller? Nej, du kan inte. Jo, verkligen, men han fan skärp. Vad ska folk tro oss? Det är grymt. Jag tycker det är asgrym. Skärp dig! Skärp dig nu! Dra åt helvete! Ja, precis. Andres! Vad ska du säga? Vad gjorde du med mitt vin? Dra. Alltså... Det är slut. Är du säker på det? Ja. Du slängde på tunnelbanespåret. Jag är helt säker på det. Andres! Jag vet, fan vad taskigt! Är han här? Vad har vi gjort ikväll? Ja, jag visste inte att du var här. Ja, men jag vet, men jag spelade inte in då. Jag trodde jag spelade in. Nej. Jo, så vi har varit hemma hos honom. Albert. Så du får fan skärpa dig. Så har vi Albert. Och sen så Albert i Spotify för att spela asbra låtar. Och så dansar vi. Tror att hon är inte. Till vissa låtar. Du har bra musik, fan. Nej, men allvarligt alltså. Ibland är du ganska ohyfsad. Kolla här. Jag har pengar, jag förstår det, absolut. Varsågod, en krona. Här, Lisa, vi var här. Hej. Varsågod, absolut. Vi ska inte gå av här. Gustav, vi ska inte gå av här. Ja, det går inte här. Vilken jävla människa. Sätt dig ner, fan. Här, grabben. Nej, jag har inte fått det. Jag bara har förlorat. Nej, jag har inte fått det. Hade jag pengar så hade jag fått det direkt. Vill du ha 500 kronor? Ge mig bort. Ja, men det är 500 kronor.